Jag heter Per Åkerberg, jag är 46 år gammal, civilekonom. Kom tidigare som var vd och koncernchef på Enea. Varit där i 7 år, innan dess var jag på Telelogic och har jobbat internationellt. Jag bott i USA och jobbat i Tyskland och har hållit på i telekomindustrin i 21 år. Risoft är ett fantastiskt bolag, det vill jag först säga. Och jag tycker att anledningen till att jag kom till Risoft är att de har en fantastisk mjukvaruprodukt som är skalbar, som säljer väldigt bra och man är världsledande inom sin domän. Man börjar med att utveckla då Capture-produkten och sen tagit den vidare in i ERP-världen. Jag ser med tillförsikt fram emot att ta vidare bolaget och vi har ju stora förväntningar på våra nästkommande produkter, framförallt Oracle Workflow-lösning som heter Process IT och vår online-lösning. Det vi vill uppnå med bolaget är att vi ska sätta en strategi på 3-5 års sikt där vi ska formulera en vision för bolaget och strategier för hur vi ska nå vår vision. Och det ska innefatta allt ifrån hur vi ska utveckla våra produkter, titta på olika typer av organisationer, distributionskanaler och även då förvärvskandidater. Det är det långsiktiga målet. Sen kortsiktigt så har vi en del strategier under 2012 vi kommer fokusera kring och det är framförallt att jobba vidare på de inlagda spår vi har tagit men också kunna lyfta våra produkter som vi har investerat väldigt mycket över tiden, online och Oracle och jobba nu mer också med fokuserad strategi kring global accounts och BPO-er. Fusionella har varit ett fantastiskt år för Risoft. Jag är otroligt stolt över vad bolaget har levererat. Q4 var också väldigt starkt. Vi hade en rekordbra kassaflöde under året och kvartalet. Vi levererade i Q4 en försäljning av 200 miljoner knappt. Och en EBITDA-marginal på över 20%. Så att vi hade starkt Q4 och året slutade med rekordförsäljning på 663 miljoner. Och ett EBITDA-resultat på 74,5 miljoner och en marginal på 11,2. Så all in all 2011 är ett hår som går till historien på Risoft. Och det gäller att bygga från det här och ta det vidare på Risoft-resa. Så att vi står väldigt starkt finansiellt. Vi har bra momentum på marknaden och det ska vi ta fördel av och växa ytterligare. Ja, visst är det så. Och jag skulle vilja då lyfta fram vår amerikanska marknad som har lyft sig rejält under 2011 där vi har bra tillväxt och vi tjänar bra med pengar. Och där vill vi då såklart dra nytta av det och ytterligare investera i form av mer säljare i organisationen och också fokusera mycket på att få ut vår Oracle-lösning på den amerikanska marknaden, vilket är Oracles hemmamarknad. Vidare så har det gått väldigt bra i Asien som är en spännande del där det händer väldigt mycket. Vi har vuxit bra i vårt asiatiska bolag, dock från mindre volymer, men tillväxten är väldigt imponerande. Och där ska vi också se till att vi breddar och etablerar en större närvaro på den asiatiska marknaden. Två av våra viktigaste strategier under 2012 har varit att vi vill fokusera och erbjuda ett bättre erbjudande till den så kallade BPO-marknaden. BPO betyder Business Process Outsourcing. Och ytterligare en av våra strategier är att vara aktiv på konsolidering av den marknaden vi verkar inom. Foxray är en partnerbolag till Risoft som vi har jobbat med sedan 2007 i olika projekt mot gemensamma kunder. Vi känner till deras plattform som heter Expand som är framtagen för företag och myndigheter som hanterar stora dokumentationsvolymer. Och i vår ambition att bli starkare vad gäller BPO så behöver vi en produkt som kompletterar vår Capture-produkt Documents. Så att tillsammans med Documents så är Expand en verkligen stark erbjudande till BPO och vi förväntas kunna ta större marknadsandelar inom det segmentet framöver. Ja, nu vill vi fokusera på Foxray. Vi har tecknat avtal om att förvärva det bolaget. Vi ska integrera det på samma sätt som vi gjorde med ett förvärv som vi gjorde för 6 år sedan, Ebidos. Vi ska ta Foxrays produkt och kunna skala ut den på vår globala säljkanal. Vi ska göra en fokuserad deployment-process. Så det kommer vara vårt fokus de närmaste kvartalen och innan vi kommer börja titta på nya bolag så vill vi säkerställa att Foxray blir lyckosamt
integrerat i den Ritsoftska organisationen. Dock vill jag poängtera med att förvärven är svåra att planera och de kommer när de kommer, och vi kommer fortsätta titta på marknaden vilka typer av bolag som kan komplettera vår erbjudande.